källaren eller i pojkrummet eller vad fan det var. Och nu omsätter de 100 miljoner. Ni kommer bli så jävla avundsjuka nu när ni hör hur jävla vilken snäll tjej jag har. Det är min plikt att få dig lycklig. Det gör ont i mig att folk kunnat göra dig så illa. Att du ändå har ett hjärta av guld är imponerande. Det är så jävla stor. Den är... Hej och välkomna tillbaka till en ny video. Idag är det så här att jag är så jävla glad för att det är fredag och solen skiner sin helvete. Det är så jävla stekigt väder. Jag har inte lagt ut någon video på skit länge eftersom jag är så jävla trött och vi har haft corona och varit i karantän och allt möjligt skit. Men jag tänkte så här, måste ju lägga ut en video. Och jag har idétorka och är trött. Jag bara, jag filmar allting jag gör idag. Så blir det en video. Det är perfekt det. Nu ska vi dra iväg och göra lite ärenden. Jag ska åka och köpa. Jag ska åka och hämta ut ett paket. Jag har ju fått paket tydligen. När man är så här influencer så får en tydligen en massa paket. Företag skickar grejer till en så hoppas de på att man gör en liten unboxing och visar upp grejer. Och det är skitkul, det är så julafton varje vecka. Skitkul är det. Så är det någon företag som vill skicka grejer till mig så är det bara att ni gör det. Jag visar mer än gärna upp det. Det bjuder jag på. Jag gillar att hjälpa folk och jag gillar att göra reklam. Jag begär inte så mycket för det. Yeah! Så där. Paket. De här grabbarna gillar jag, Mårten och Adam. De kommer från Karlskoga, det är bara någon mil härifrån. Jag sålde också kosttillskott förut så att vi har stått på mässor ihop och sådär. Och de startade ett år innan mig med kosttillskott, eller om det var två. Och det är väldigt kul att se deras resa. De omsatte över 100 miljoner i år, några år senare. Och jag älskar sånt. Jag älskar folk som liksom vågar och satsa och köta på. Jag menar, hårt arbete lönar sig alltid. Så är det bara. De börjar i källaren eller i pojkrummet eller vad fan det var. Och nu omsätter de 100 miljoner. Ännu mer till och med. Så ja, yeah, bygga upp till de grabbarna. Mm. Och så in här en sväng. Det är ju faktiskt så i coronatider. Så kan man ge lite, jag är coronaexpert, alla är coronaexperter nu för tiden. Nej men virus gillar ju inte värme. Och D-vitamin stärker ditt immunförsvar och D-vitamin får du av sol och vi har D-vitaminbrist i Sverige eftersom vi inte har så mycket sol. Men du får D-vitamin och solarium nu för tiden så sol och solarium är bra för corona eftersom viruset gillar lite värme och du får D-vitamin som stärker ditt immunförsvar. Så ja, yeah, sol och solarium för fan, det är skitbra. Och gött, man blir brun också. Och nej, man får inte mer cancer lättare av solarium än vanligt solljus. Tvärtom, vanligt solljus är starkare. Du löper större risk att få cancer, hudcancer i vanligt solljus. Och man får inte hudcancer om man inte har ett extremt känsligt pigment. Om du har exempelvis kritvit hy med massa fräknar och födelsemärken, då ska du undvika sol i alla former. Så det där är en jävla skröna. Och hur vet du det då? Jo, för att jag har jävligt mycket solarium. Solarium är nice. Och man blir brun och det är gött och man är snygg och allt möjligt. Så tro inte på all skit. Kom en BMW, hej. Påskmust. Fan vad gött. Det är ju så här att om ni går ut på proteinbolaget och så köper ni någonting där och så anger ni Jonas Li 25. Så får ni 25% rabatt. Gäller från och med måndag 30. Perfekt. Nu ska jag åka till systemet och köpa lite cider och någon bärs och grejer. Det är så jävla gött när det är så här nice väder. Hej hej. Och dricker någon cider och går runt och i solen. Jag tänkte tvätta bilen lite grejer. Sen ska jag lägga ut en film på min andra YouTube-kanal som heter Money to You. Där jag bara pratar om investeringar, börsen och sånt där som har med pengar att göra. Sånt som man vill ha mer utav. Ja, yeah, jag har gjort en film där. En lång jävla filmjävel där jag berättar om mig själv. Min resa och lite allt möjligt, lite tips om hur man ska göra med sina bolån och hur man sänker räntan på sina bolån. Ja, ja, ja. Gå in och kolla på den. Den kommer upp här på fredag. Den kommer ut upp idag, så den kommer upp innan den här filmen, så den ligger redan ute. Så gå in och kika på den. Yeah! Så där, en kasse hustrumisshandel. Så där, medicin. Perfekt för folk som är ledsna. Oflint. Vad tycker ni jag ska göra med den här då?
Jag funderar på att göra så här, sätta på dörrarna igen och sen ställa den mot en husvägg och sen måla husväggen så att den är trasig så här, så att det ser ut som någon har kört in i genom väggen. Kommentera om ni tycker jag ska göra det. De här jävla biljävlarna vet inte fan vad jag ska göra av heller. Jag funderar på att sätta ut dem på Tradera och kolla om det är någon som vill ha, alltså som vill betala någonting för. Sån här till exempel, funkar ju. Den är bra, den går ju så in i helvete dessutom, det är en turbo. Med tank och grejer, så det är bara att starta och köra härifrån. Samma med Open där. Så jag sätter ut dem på Tradera eller? Kommentera vad ni tycker om jag sätter ut dem på Tradera. På budgivning liksom. Start från 0 kronor. Skitfränt ju. Jag har fått paket. Jag har fått reservdelar till min RC-bil. Jag har en RC-bil som går så in, jag älskar leksaker. Och jag har en RC-bil som går så in i helvete. En bensinare som är helt sinnessjuk. Vi skruvar ihop den nu. Den är helt sjuk alltså. Den går som en jävla, den låter som en liten krös. Man, som en jävla röjsågsmotor. 26 kubikar är det. Fan vad stökigt det är i studion. Här är radiobiljäveln. Den är paj. Så jag tänkte vi kan mika ihop den jäveln. Jag ska bara ladda upp en film här på Money to You. Den är så jävla stor. Det är en 1:5 eller vad heter det? Kolla på den här då. Drönaren. Helt kraschad. 12 000 åt helvete. På tal om radiobilar. Den här går så in i helvete. Tror man inte den liten som fan. Det tror man inte. Den går så in i helvete. Som tur är har jag den här lille. I utbyte. Jag har båtar och bilar och allt möjligt radiostyrt. Jag tycker det är så jävla roligt. Det kan ni med va? Ja. Så var det med det va? Jo, den här är kraschad va. Så jag har beställt lite nya delar. Drivaxel och grejer. Och en ny fjäder. Och jävlar vilket mosigt gött fjäder. Perfekt det här, kommer bli skitkul. Jag tänkte vi gör så här. Ser ni mig eller? Och så kör vi så här. I nästa film så kör vi med den här jäveln. Den är riktigt sjuk. Så den filmen får ni inte missa. Prenumerera på kanalen. Tumma upp, klippa, kommentera, kika. Så ses vi, hej. Sten, vad fan är det här nu då? Titta här. Jag har beställt fel drivaxel. Är det någon som har en sån här eller? Skickar den till mig vet jag. Kommer du ihåg de här älmarna då? Simpson. Svindyra. Den här är helt ny. Den är tjejstorlek. Fan är det? Extra smål tror jag det är. Det någon som har en brud eller? Som behöver köpa en MC-hjälm som är dyngfet. Här har du vet du. Gamla tv-spel och säljer också vet du. Här Alexander Pellros, framgångsboken. Det vill se. Tack vännen. Kul att du kom. Här, Nintendo 8-bit. Nintendo 8-bit. Kanon. Är det någon som köper Xbox eller? Här kan du köpa knogjärn, perfekt. Eller sån här, handskar som du slår för med blykulor i, perfekt det. Projektor, perfekt det, 1080 upplösning, perfekt. Den här radiobilen fick jag Petra, det är sån här climber. Den är god jättesakta, men den är skitbra på att klättra i berg och skit, tror jag. Det är videokamera, någon som vill köpa videokamera. Quad proof, waterproof, den tar vatten och allt möjligt skit. HD, den här köpte jag när jag skulle börja med YouTube. Aldrig använt den. Kostar 3,5 tusen spänn. Nu kostar den nog inte så mycket. Men den är liten och smidig. Aldrig använt. Kanske du börjar använda. Eller så säljer jag den. Någon som köper en krona. På tal om hjälmer så har jag flera stycken såna här. Helt nya MC-hjälmer. Vanlig storlek alltså till vuxna. Med sån här Bluetooth på. Så man kan prata med den. Jag har två stycken. Likadana. Så kan du ha en och så kan kärringen ha en. Så kan ni prata med den i Bluetooth. Och så kan ni koppla in telefon och allt möjligt. Skitsmidigt är det. Köpe. Helt ny. Köper skor eller? Är det någon som köper skor? Nej! 75 tums TV. HDMI jag brände på den. Jag vet inte vad jag håller på med. Borde egentligen åka och kasta den där. Men det går ju att använda något. Sätter jag en antennsladd där och kolla på TV. Det är ju skitfränt det. Eller sätter jag en nytt sånt här kort kanske. Är det någon som har någon smart idé om man kan göra med den här? Här har det vet jag. Det har jag fått av Petra. Gammalt diplom eller vad fan det är. Fan det är häftigt. Kvitto på en gammal Breitling. Vet du vad det här är? Det här är den finaste presenten jag har fått någonsin i hela mitt liv. Det är Petra som har gett mig. Guldlapparna är saker man kan utnyttja.
Och de röda lapparna är fina meddelanden. Och vi ska se vad det är. Vi öppnar här, får vi se. Ja, vi ska se det. Vi ska se vad fan detta är. En guldlapp. Rakning och skrubbning. Det är sån här alltså jag kan lösa in till henne. Rakning och skrubbning, tack. Rakning, vad fan menar du med det förresten? Rak ryggen eller någonting, jag är hårig som fan. Åh, du är så himla underbar, står det här. Det är en sån här röd fin lapp. Du är en riktig man. Den här burken är bara en liten del av det. Jag fick liksom hur mycket lappar som helst. Och på en av de här lapparna så stod det en sån fin text. Så den gjorde så att jag bröt ihop och grinnade som en bebis faktiskt. Du är den vackraste människan jag mött på, både inuti och utanpå. Ryggmassage, så länge du vill. De här grejerna har inte jag utnyttjat än, det vet inte. Peter har nog glömt bort det här. Du är så fruktansvärt bra på att... Det där får vi inte. Gröna är snusk eller bra? Du ger mig några sinnessjuka... Oj, det här får vi inte. Jag bjuder på bio. Fan vad smidigt, det här måste jag börja använda nu. Du och jag är som pusselbitar. Vi passar ihop helt enkelt. Jävligt bra. Ihop. Precis som du och jag är gjord. Precis som du är gjord för mig. Ja. Bara du kan få mig att skratta så där jättemycket. Du är så rolig. Nu blir jag nästan lite rörd när jag läser den igen. Du har ett jättefint hjärta, Jonas. Ju mer såna här lappar man läser, ju mer blödig blir man. När jag ser dig så blir jag så glad. Jag vill bara hoppa på dig och krama och pussa på dig på en gång. Du är det absolut bästa som har hänt mig. Vilka fina grejer. Jag kliar på ryggen. Massage. Vart du vill, när du vill i 30 minuter. De här två ska jag ta med mig upp ikväll. Jag kom på att vissa av de här lapparna hade jag ramat in. Ni kommer bli så jävla avundsjuka nu när ni hör hur jävla vilken snäll tjej jag har. Jag är lika kär i dig sedan dag ett. Varenda gnista är kvar och varenda dag tänds det fler. Jag njuter av varje sekund av dig. Du är min hjälte, allt jag någonsin önskat mig. Tack för att du är min. Det är min plikt att få dig lycklig. Det gör ont i mig att folk kunnat göra dig så illa. Att du ändå har ett hjärta av guld är imponerande. Du kan lita på mig. Jag kommer aldrig såra dig. Ja, nu börjar jag skjuta om jag fortsätter läsa. Topptjej, topptjej. Så är det med det. Ni får det så jävla bra. Vi ses i nästa video.